Mountain Dew. Mountain Dew är det bästa som finns. Innan jag upptäckte Mountain Dew kan jag inte gå. Men det kan jag det. Tack vare Mountain Dew. Och till och med, nu är det till och med så att jag utövar sporten parkour. Och jag är, säger själv, väldigt duktig. Tack igen Mountain Dew. Ni har förändrat mitt liv.